Nästa. Grafen till en exponentiell funktion i är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x går igenom punkterna 0, 20 och 552. Vilken är funktionen? Okej. Då kan vi använda båda punkter där. Så har vi i är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Så kan vi använda x och i först här. Så har vi i som är 20 är lika med c multiplicerat med a upphöjt till 0. Och den här blir 0. Är 1 menade jag. Så c är lika med 20. Så c är lika med 20. Okej. Och sen gör vi exakt lika. Så i är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Så i är ju, det här är x nu och det är i. 152 är lika med 20 multiplicerat med a upphöjt till 5. Och om vi dividerar båda led med 20 så har jag a upphöjt till 5 är lika med 15,2 dividerat med 2. Så har vi 15,7. Sen har vi 12, 7,6. 7,6. Sen tar vi 5 terroten ur till båda. Så. 5 där och 5 där. Så får vi a är lika med. Så 5 terroten ur. 5 shift roten ur. Och sen 7,6. 1,5. A är ju cirka 1,5. Och så, då har vi nu i är lika med c som är 20 multiplicerat med a 1,5 upphöjt till x.